Jag har knappt några pengar, det är mycket jag ej har. Men det kan likväl vara så ute i alla mina dagar. För jag har ju så det räcker till mat och tågbiljett. Vill man ha för mycket så blir livet ej så lätt. Men visst skulle det vara trevligt att ha en slant över då och då, som jag kan köpa grejer med, spendera lite si och lite så. Men aldrig tänker jag offra både liv och läm, ödsla min dyra tid blott för att pengar kamma hem. Nej, jag har ju ej så mycket, men ändå sitter jag här och ler. Och alla de som går förbi, de förstår inte vad det är de ser. Hur kan han vara så lycklig av att bara sitta där? Och vad har han gjort för speciellt för att vara så självkär? Jo, jag har ju någonting annat, något du inte kan se. Och även om du vill kan du inte se vad det är. För säg, vad är dessa pengar? Mer än en papperslapp som vi har sådant begär inför och leker med tafatt. Ja, visst har de en funktion, det förstår väl även jag. Men är de verkligen så viktiga att jag kan natt och dag? Att nöja sig med det lilla, det kräver kreativitet, en knutta sunt förnuft och en stark beslutsamhet. Att inte gå och spendera pengar på massa skit som man sedan måste betala av med arbete och slit. Nej, jag har ju ej så mycket, men jag klarar mig ändå. Och människor de frågar mig hur det kan vara så. Och jag svarar väl som vanligt, hur svårt kan det vara? Nöj dig med det lilla, då ska du se att det blir bra. Men man behöver ej så mycket, jag lovar och jag svär. Jagar man efter pengar följer mycket sorg och besvär.